Hallå mina vänner, så att det är fett bra med er. Med mig är det sjukt bra alltså, med mig är det sjukt bra. Och idag är vi här, i Forre som gäller och det är år 2022 idag alltså. Det är år 2022, det är sommaren. Men det vi ska göra idag är att vi ska gå tillbaka i tiden och vi ska kolla igenom alltså alla mina Fortnite skins i Forre. Jag vet inte, jag har aldrig gjort en sån här video förut, vi har kollat igenom hela vår locker. Men jag tänkte att vi ska göra det då. Vi ska kolla igenom hela lockern och så här alla skins vi har samlat på oss under alla år. Alltså vi har kört Forre sen jag... Lät så här och satt och gibbade Forre så här, säsong 1, kapitel 1. Yes, det var typ så här 2017 bro. Jag... Ja, det är pension för mig snart känner man. Alltså det är helt sjukt. Så att vi ska hoppa tillbaka till de tiderna. Alltså. Back in the days, gamla liksom nostalgiskins ska vi kolla in då. Och så kolla bara... Alla skins jag har. Jag har ingen aning vad jag har. Jag har köpt på mig skins till videos under åren. Jag har fått skins från Battle Pass. Jag har... Ni fattar. Vi ska kolla in allt idag. Jag tänker så här. Det hade också varit jättekul att göra en video där vi reagerar på våra typ första så här Forre-videos. Så här Battle Pass-videos från så här kapitel 1. Alltså här, riktigt gammal så här Fortnite-nostalgi som jag har på kanalen. För det finns ju mycket som helst. Alltså vi körde ju... Vi köttade ju från start, ni vet. Vi har varit med sedan början på Forre. Så att om ni vill se en sån video... 2000 likes. Jag håller det som gisslan, okej? Okay? Får den här videon 2000 likes, då ser till att spela in den, okej? Okay? Jag lovar, right? Så att, bara droppa like ifall vi ser det i framtiden. Vi är inne i Forre, och jag är taggad alltså. Jag är nyfiken på det här kommer bli. Vi har Black Knight skinnet som default. Alltså, det här är typ mitt favoritskin i spelet. Jag vet inte vad det finns något bättre än det här, då. Men, låt oss gå in i vår locker. Vi går in här, då. Tryck här. Jag ska ta och flytta upp min facecam lite. Okay, nu sitter jag uppe i taket här. Det här känns jätteobekvämt. Men vi tar sort filter så tar vi, oj, 376 skins, så många skins har jag. Och då känner jag inte slösat så mycket. Alltså så här, de skinsen vi har vi använt. Vi har fått användning av det i videos eller vi har gjort grejer eller fått det från Battle Pass. Det är sällan jag slösar så här pengar på att köpa skins alltså. Nej, jag skulle inte säga det. Jag brukar inte slösat så mycket pengar förra alltså. Jag har säkert lagt hur mycket pengar som helst på kontot, men jag har inte slösat på skins liksom som jag inte använder. Okej, vi börjar från säsong 1. Vi börjar på botten, all right? Det här, för det är säsong 1, de här skinsen är jag mest koll på. Då har vi Yuletide Ranger, ett gammalt julskin. Det här, alltså back in the days, det här var nice skin, ni vet. Vi har Renegade också, från season 1. Vi har, Nogops. Regina hade alltid det här skinnet i Forre när vi lirade förut. Good times, alltså. Sen har vi Commando. Det här är inte default skin, va? Jag har ingen aning vart det här skinnet kommer ifrån. Jag vet inte om det är Battle Pass eller vad det är. Vi har mer julskins här. Codename Elf. Just det, han har fått stilar. Förut så såg han ut så här. Nu har han blivit... Han har ju fått värsta lyxtreatment. Alltså han har varit på spa i 2 veckor. Kommer tillbaks. Plastikkirurgi, näsa, allting. Alltså, kommer se ett sponsrat inlägg på hans Instagram sen. Sen här har vi Arctic Assassin. Alltså Stay Frosty. Det här var ett av de första skinsen jag köpte. Inte det första, men typ så här topp 10 första. Jag kommer ihåg att jag tyckte det var asnyggt. Det var därför. Det var så här nice stil. Sen har vi Skull Trooper. Jag var inte OG Skull Trooper. Jag köpte Skull Trooper när han kom tillbaka första gången. Så att alltså jag tar ingen cred. Samma sak med Ghoul Trooper. Jag tar ingen cred för det. Jag var inga OG på de här. Så att ni ser, jag har inte lila stilen. Typ Cytros, han har ju lila stilen för att han hade Ghoul Trooper från sekund 1. Det hade inte jag. Funkops, oh my god. Wow, vad länge sedan jag såg honom. Det här var mitt favoritskin back in the days. Alltså, jag älskade Funkops. Jag körde, när vi köpte honom, alltså jag körde honom hela tiden. Han hade ju en sån här stor disco-kula också som var asgrym. Den här, Disco Brawl, Fortnite Season 1. Alltså, den här pickaxen, den var så nice. Den hade inget speciellt ljud, men den var fantastisk pickax alltså. Okej, så att Funkops var min favoritgubbe i början. Sen släpptes Raptor. Och det här är det absolut första skinnet jag någonsin köpte. Och det är skinnet jag tror jag spelat mest om. Antingen är det Black Knight eller så är Raptor. Något av de två skinsen jag spelat mest om. Alltså jag har kört så mycket med Raptor. Det är helt sjukt vad mycket jag spelat med honom. Älskar det skinnet. Det enda som är sorgligt var att jag upptäckte ganska snabbt att han har diskhandskar på sig, bro. Han har diskhandskar på händerna. Och när man väl ser det så går inte det att ose. Jag är ledsen för att jag förstörde skinnet för. Alltså jag själv gråter mig själv till sömns ibland. Crackshot. Oh my god, det här var också ett av de första skins jag köpte. Det här var under julen som han släpptes. Och så här, det var typ då jag började spela som mest Forre. Min Forre story så här. Jag började köra Forre i 2017, typ september, oktober när det släpptes. Så här, Battle Royale släpptes.
jag tyckte inte om det för att jag körde PUBG och jag tyckte PUBG var mycket bättre. Jag var så här, ah, nej, jag tror inte det kommer bli så mycket forre på kanalen. Sen en månad senare ungefär var det jul, det var liksom så här jultider. Reginas lillebrorsa var över och firade jul och typ så satt och körde lite forre. Han bara, ah, men jag har spelat på rätt mycket på senaste. Så jag satt och kollade på. Sen var det kört, alltså jag blev helt hooked på det här spelet. Satt och spelade dag ut och dag in liksom. Jag hade värsta feeling, jag körde livestreams varje dag på det. Det var bra tider, alltså det var så kul. Satt Crackshot, ett av de första skins jag köpte, älskade. Royal Knight, det här var ju Battle Pass skin, eller hur? Visst fick man, jag tror Blue Squire, han är garanterat Battle Pass skin. Det kommer jag ihåg, för alla som hade Battle Pass sprang runt med den här gubben. Alltså varenda snubbe och snubbinna i Fortnite sprang runt med det här skinnet. Det var tider alltså. Här är ett gratis PlayStation skin. Jag tror det är typ första gratis PlayStation, ett av de första gratis gubbarna man kunde få alltså. Man fick det från PlayStation i alla fall. Spark, oh my god. Svett skin nummer ett. Alltså, här var det sweaty times, mina vänner. Folk som sprang ut på det här. Det var så svettigt. Det var så svettigt. Sen har vi Wukong. Just det, han var cool. Han kostade 2000 V-bucks. Jag kommer ihåg, man bara, wow, det är jättesjukt dyrt. Han var typ en av de första Legendary-gubbarna som kom till spelet. Alltså. Han var väldigt dyr, men väldigt nice. Cuddle Team Leader. Åh, oh, gud, vilket ikonisk skin ändå. Det här skriker ju Fortnite. Alltså, det finns ju den här Fortnite Rave Cave på kartan med Cuddle Team Leader, liksom. Det är verkligen så ikonisk forest skin. Väldigt nice. Alltså det var coolt när det släpptes. Nu är det så här uttjatat, men ändå. Sen har vi Black Knight alltså. Det här är nog min favoritgubbe i hela spelet. För jag kommer ihåg att jag blev så imponerad av forre. Jag bara, wow, vilken kvalitet. För jag satt och kollade igenom så här Battle Pass i början. Och jag kommer ihåg att jag såg hans, alltså ser ni hans så här ringbrynja eller vad det heter. Alltså det är så här kvaliteten på det här. 2017 också, kom ihåg det. Jag tyckte det, alltså det var så bra kvalitet. Det kändes så, jag vet inte, det bara kändes så nice. Det var så här, wow, det är bra graffer på det här spelet. Det känns som ett så här kvalitetsspel. Och det är, alltså i grund och botten, forre grym kvalitet. Alltså det, du kan spela det på en potatis. Legit, alltså man ser ju sådana videos när folk bara, what's going on guys, welcome to my YouTube video. Så sitter de på typ så här Nokia 3310 och spelar Fortnite. Och man bara, va? Alltså det är ett jättebra spel. Alltså i grund och botten, det är ett bra spel. Det är bra byggt, det är bra grafik, det är väldigt vackert. Och så här, det går att spela på vad som helst. Det spelar ingen roll om du spelar på en megadator 2000 fps eller om du spelar på en gammal potatis. Det funkar liksom. Just det, Tomato Head. Alltså, det här är gamla tider när Tomato Head släpptes. Åh, just det. Jag gillar honom. Lite skum snubbe. Man hade inte varit möta honom en mörk gränd liksom. Men annars så. Sen har vi, åh, just det, Sub Commander. Oh my god. Det var det här skinnet och vilket var det andra? Vad hette det? Vi kommer att komma till det sen alltså. Det här var första gratis skinnet alltså som man kunde få lätt. Jag kommer ihåg det här skinnet. För man kunde få Sub Commander och ett annat skin. Jag kan visa det sen. Som var genom att typ så här sign up på Twitch eller något. Man skulle typ skapa ett konto på Twitch och sen så skulle man typ så här, man kunde avsluta det direkt efteråt. Och då fick man i alla fall det här skinnet gratis. Och jag ska kolla vart det andra är. Jag tror det är Havoc. Åh, här då. Alltså Havoc. Oh my god. Man fick de här två skinsen gratis. Och det här skinnet är ett bra skin. Alltså folk ville ha det. Det ser ut som Raptor fast här med luva och allting. Alltså gud, jag kommer ihåg den videon. Jag laddade upp den typ så här, hur du får gratis Havoc i spelet. Alltså den fick typ så här 60 000 visningar på 2 timmar. Alltså det var så här, alla som spelar forre skulle ha det skinnet. Det var helt sjukt vad den videon exploderade så snabbt. Det var störda tider alltså. Wow. Även ni som var med på de tiderna, ni minns vilken. Det var sån hype alltså. Det var sån hype. Jag älskade det här. Jag tyckte det var så kul. För så här, alla bara, det var som så här Pokémon Go, ni vet, när det släpptes. Alla bara var glada och bara spelade och inga problem. Det var lite samma vibe med forre alltså. Så här, gamla poler som hade kört eller som inte kört på flera år liksom joggade upp igen och körde. Det var good times. Steel Sight, kommer inte ihåg den alls faktiskt. Åh, Rustlord. Oh my god, det här var ju Take the, det här, det är ju härifrån Take the L började. Folk som står med Rustlord gör Take the L liksom. Det var hemska tider. Var det här säsong 3 typ va? Jag tror det. Rogue Agent, första starter pack skinnet. Man kunde få den här gubben för 56 spänn och så fick man typ så här 600 V-bucks. Det var fett bra deal. Jag kommer ihåg jag sa bara så här, jag bara passa på att köpa den för han kommer inte komma tillbaka. Och om man gör det liksom så det är ändå ett nice skin. Det var, och just det, man fick det gratis i princip. Du fick ju 600 V-bucks också så att det var nice. Moonwalker, just det. Astronauterna. Just det, astronauterna med luvan uppe eller nere. Åh, Elite Agent. Här är också svettskin. Alltså Elite Agent och Sparkle Specialist. Det här är ju OG svettskinnen. Alltså såg man någon med de här, då vet man att man skulle bli double pumpad 2 sekunder senare. Det var bara så det var.
gud. Jag gillade Elite Agent fett mycket, men hennes rykte förstördes för att så här, verkligen, det var så svettigt skin. Alltså så här, det var så svettigt skin. Man vet att de som körde med det satt och skrek och typ grät när de dog. Alltså det var den viben. Bunny Brawler, hon blev aldrig jättepopulär faktiskt. Det var ett nice skin och det första så här postskinnet. Jag tyckte det var nice, jag köpte det, men så här blev aldrig riktigt populärt. Warpaint kommer inte ihåg honom. Triceratops, riktigt så här säsong 3 skin. Alltså rätt så ful skin. Jag ska inte ljuga. Det ser bara ut som någon så här Halloween outfit, men så här, det var dinosaurietema. Jag vet inte, vi köpte det. Åh, här, The Reaper. Han är sällsynt, eller hur? Det går ju bara att få honom från säsong 3. Jag vet inte, hade jag varit så här nybörjare på Forre eller typ bara kört ett halvår liksom. Jag hade varit skiträdd ifall jag såg någon komma med skinnet. Helt ärligt, jag hade varit så här, ja hopp, nu är det någon gammal Fortnite-farfar som kommer springa där som har spelat spelet sedan det var liksom i alfa. Och jag hade bara varit så här, jag kommer inte ha chans. Jag tror, helt ärligt, att skins påverkar jättemycket psykiskt när vi spelar. Alltså om du ska gå in i fight med någon och du ser att de har ett Reaper-skin, jag tror du kommer tänka så här, det här är någon som är jättebra, jag kommer säkert dö. Och det kommer påverka dig mentalt gentemot ifall du springer in och det är någon som springer runt med det här skinnet med, som har det här lama-skinnet. Ni vet de här lama-benen som sticker ut. Har någon det skinnet, då är man bara så här, men det är någon liten Timmy som jag kommer kötta och sen typ kommer man tycka skuldkänslor för att det var för lätt liksom. Det är verkligen, jag är så i alla fall. Jag vet inte hur det är med er, ni får gärna droppa en kommentar där nere, men jag tror det påverkar vilken skin man möter alltså. Jag tror det har stor påverkan. Den här snubben också, om ni inte blir rädd för att han är så här OG-skin, blir rädd för hans gigantiska händer. Alltså hur tänkte de här? De är så stora. Och jag är med i alltså så här Big Hands gang. Jag kan säga som liksom hedersmedlem, den här snubben är på en ny nivå. Det här är en händer som man aldrig sett förut alltså. Wow. Åh, Raven. Gud, jag kommer ihåg, det här var det första riktigt så här coola skinnet i Forre. Det fanns ju inte så många såna här, så här speciellt sjuka skins, men det här skinnet jag kommer ihåg alltså. Det var det, så fort det släpptes, det var bara så här, köp en Raven i Fortnite för 2000 V-bucks solo match video. Fick så här 50 000 visningar på en kvart. Helt sjukt. Och sen Fishman, Leviathan. Jag älskar den här gubben. Han var så ful alltså. Det är bara någon astronaut med en fisk. Alltså så gullig, så ful, så nice. Jag kommer ihåg den videon vi spelade in när vi köpte skinnet. Här har vi Havoc. Åh, just en Dark Voyager. Oh my god, det här skinnet. Det var jättedåligt för att det lös ju. Alltså det är ju LED-lampor på hela gubben så man ser ju honom på 200 mils avstånd. Jättesnyggt men jättedåligt skin. Samma sak med Dark Vanguard alltså. Sen kom det. De släppte fotbollsskinsen. Oh my god, alltså det var rest in peace fotbollsskinsen. Det var de mest svettiga skinsen i Fortnite genom tiden tror jag. Har ni någonsin sett någon som svettas så mycket som fotbollsskins? I don't know alltså. Sen har vi Zoe, Candy Coated Chaos, part of the Sweet Tooth set. Kommer inte ihåg henne så mycket, jag minns att jag vet inte varför vi köpte den, när vi köpte den. Trailblazer, Teknik alltså, säsong, okej, nu är vi på säsong 4. Wow, det här är länge sedan. Teknik kommer jag ihåg, Squad Leader var också Battle Pass skin. Royal Bomber, jag kommer ihåg den här snubben. Vi köpte, man var tvungen att typ köpa, vi köpte en PlayStation Control. Oh my god, jag tror jag spelade in en video när jag köpte honom. Jag kommer ihåg att jag åkte till Borlänge. Jag var tvungen att åka typ en timme för att åka och köpa en PlayStation-kontroll eller hur det var med det här skinnet. Och då fick man det. Alltså fattade att jag åkte en timme, två timmar tur och retur till en annan stad för att köpa en kontroll för att sen kunna få det här skinnet. Alltså jag var dedicated bro. Jag köttade. Det var the grind was real liksom. Det var bra tider. Men det var så kul också, för det var så här första gången. Nu har Fortnite gjort det så här 50 gånger. Det är så här, men köp en Nintendo Switch och få det här. Köp en kylskåp och få det här skinnet. Alltså så här, man har tröttnat efter de första 15 gångerna. Men de första 15 gångerna var fett kul alltså. Det var det. Sen har vi Rapscallion. Hon blev poppis. Många gillade henne. Det var ett bra skin och så här. Det var annorlunda också. Det gillade man. Sen har vi den här snubben. Återigen snubbe som man inte vill möta en. Aha, man kan nog möta honom i en mörkgrän, men han skulle... Han skulle köra den. Han är ju blotta rock deluxe alltså. Så tack dig för honom. Sen Battlehawk. Kommer inte ihåg. Här. Bandolier. Han gillade jag. Jag körde mycket med honom. Han var nice. För han var i samma era som Moisty Merman. Han såg ut så här back in days alltså. Just det. Moisty Merman och Bandolier. De var gamla säsong 4 skins alltså. Sen har vi Vertex. Vi har Valor. Och här började ju storyn komma. Här var ju The Seven. Det var här allt började med så här första eventet. Vi hade liksom så här The Visitor som kom hit och han hade sin raket som förstörde allting. Och sen dess har ju Fortnite bara spårat liksom. Sen fick vi Omen. Jag kommer ihåg, jag tyckte jättemycket om honom när han släpptes och så köpte honom.
Nu är det ju bara, alltså, förlåt, han ser ju jättebudget ut. Det ser ut som så här Superman från ICA Maxi liksom. Det är inte ett bra skin, alltså, inte ett bra skin. Omega, my god. Vill ni veta vad det sorgligaste är? Jag var en match, två matcher ifrån att låsa upp hans extra unlocks. Alltså min Omega ser cool ut, okej? Okay? Han ser cool ut. Men han hade kunnat... Jag kan inte ens se det. Alltså när man gick upp i level 100, då fick man Omega. Då såg han ut så här. Om du inte fortsatte spela så såg han ut så här. Fortsatte du spela kunde du låsa upp hans bröstplatta. Du kunde låsa upp armar till honom, eller ben. Och sen så kunde du låsa upp så att han såg ut så här. Asnice. Om du gick upp i level 4, då var man typ så här level, jag kommer inte ihåg, men var höglevlad då. Då fick man hjälmen. Alltså kolla hur nice han ser ut. Men det finns ett stage 5. Det finns legit ett stage 5 man kunde få som var med så här lampor. Så då kunde han vara grön, han kunde vara lila, han kunde vara orange. Du fick välja vilken färg han skulle vara. Jag var legit en match från att låsa upp den. För så här, det som hände var att jag älskade Forre och körde fett mycket Forre. Men den här tiden, alltså det gick ju jättebra liksom. Allt gick ju superbra. Så att jag fick ju massa så här inbjudningar till event. Jag fick ju massa så här jobbgrejer och så här massa saker att göra. Så att jag ville ju spela Forre, men jag typ hann inte. Alltså jag var verkligen bara ute överallt och var iväg på event och mässor och allting hela tiden. Det var så stressigt alltså. Och jag var ju inte bra på att säga nej på den tiden heller. Nu är jag bara så här, nej, skippar det här. Jag sitter hellre hemma och shit-köttar lite snowrunner liksom, ni fattar. Men så här, på den tiden jag sa ja till allting. Så att jag hann inte spela så mycket som jag ville. Och jag var legit en... Så här ser ni lampor liksom. Carbide har ju lampor. Så att han kan vi göra grön, vi kan göra orange. Så att jag var legit en match ifrån. Jag kommer ihåg att jag var ju på så här level 81 av 82 eller något när man fick det. Och jag var, alltså sen man såg min XP-mätare var så där nära. Och sen så tog säsongen slut. Det var så hemskt. Alltså jag var så ledsen. För jag kommer ihåg, jag satt uppe så här så sent på natten. För jag hade kommit hem från något jobbevent. Och bara, jag måste låsa upp Omega. Och så hann jag inte. Så att min Omega ser ju typ ut så här. Så att hade vi fått sista steget, då hade vi kunnat så här välja lampor. Det är inte värsta grejen. Men jag önskar jag hade då. Jag är lite ledsen av det. Jag ska inte ljuga. För man kommer aldrig kunna få det igen liksom. Och jag älskar Omega-skinnet. Sen har vi Moniker. Det här ser ut som 40-årskris i en gubbe. Sen har vi Sunstrider. Just det här är ju sommarsäsong. Det kommer jag ihåg. Men Sledgehammer också sommarsäsong. Rook. Redline. Jag älskar Redline. Det här är ett av mina topp 10 favoritskins alltså. Garanterat. Jag älskar Redline. Tycker det är så nice skin. Sen har vi Peekaboo. Vi har Overtaker. Han var nice. Man spelar aldrig som honom, men det är ett nice skin. Alltså jag fattar varför vi köpte honom i shoppen. Han ser ascool ut. Men det är inget skin man spelar som. Vi har clownen. Det här är ett skin man behöver ha i sin kollektion. Så obehaglig alltså. Så obehaglig. Maverick. Ja, ser ut som han kommer från Drive alltså. Sen har vi Huntress. Just det. Jag älskar den här snubben. Far Out Man. Alltså allt med det här skinnet är perfekt. Det är så bra skin. Cloaked Star. Just det, då är det Save the World-gubben. Det var typ första Save the World-gubben vi fick. Beef Boss kom in efter Tomato Man. Vi vet att Beef Boss måste komma in. Wildcard, tyckte jättemycket om honom. De släppte någon sån här Wildcard-uppdatering med sina värsta heisten och sånt. Och då släpptes ju Wildcard till det. Sen har vi Valkyrie, hon är säsong 5. Vi har Ravage och så har vi Ragnarök. Just det här är tier 100 i säsong 5 alltså. Fattar ni att vi bara är på säsong 5? Oh my, hur ska vi... Kolla hur kort vi har kommit, oh my god. Vi har Magnus här, vi har Enforcer. Drift, just det, också ikonisk skin alltså. Här kunde man också låsa upp heavy boss. Och så kunde man låsa upp stages. Ni ser här, låsa upp stage 5. Jag tyckte inte om säsong 5 så mycket. Så jag körde inte super mycket. Jag låste upp allt vi skulle göra, men jag körde inte så mycket. För när säsong 5 kom så började de med SMG-metan. De släppte P90 och alla sprang runt och sprayade med P90. Alltså det var hemskt, jag tyckte det var så tråkigt. Du kunde inte bygga någonting för du blev bara nedskjuten direkt. Och folk sprang runt med så här 200 skott i magget och bara sprayade med P90. Här har vi Brainiac. Jag kommer ihåg att jag köpte honom för jag bara, han kommer säkert bli sällsynt. Jag vet inte ifall han är det. Jag tycker det är ett nice skin i alla fall. Det är så här Jones i fast zombie. Det är så här snyggt. Det här skinnet, Longshot. Jag älskar det här skinnet och Insight. De här skinsen tycker jag är så nice. Men jag vet inte, jag kör aldrig sån dem. Det är jättesynt. Jag borde göra det för de är skitsnygga faktiskt. Jag kommer ihåg att jag köpte dem bara, de är så snygga. Instinct. Inte det här. Det här är någon sån här Nvidia-gubbe va? Jag tror man fick det här från någon sån här Nvidia-kampanj. Jag kommer inte ihåg hur det funkar. Jag tror Instinct och Reflex är så här Nvidia-gubbar som man fick ifrån man köpte så här Nvidia-grafikkort. Sen har vi Tender Defender. Det här var ju någon typ så 8-åring som ritade det här skinnet. Och sen så får det bara, vi köper den har vi. Så tog de in det i spelet. Asnice. Summit Striker, Plague, jätteobehaglig.
Vi har Tomato Woman. Vi har Nightmando, eller Mothmando. Visst han det? Mothmando. En gullig alltså. Vad har inte någon rolig text? Out of the shadows and into the light. Just det, Jack Gordon. Oh my god, det här skinnet gillar jag alltså. Det här är bra skin. Jag gillar såna här skin som är så här nice att spela som. Alltså Gordo man, han är soft att spela som. Det är bara en kostymklädd pumpa. Alltså vad mer vill du ha i livet, helt ärligt? Och han kan vara guldig. Det där är, vi ska spela med honom alltså. Det ska vi lätt göra. Sen har vi Hollowhead, vi har Heidi, vi har här, det är det här noob-skinnet jag snackar om. Alltså om ni ser någon komma med det här spring-skinnet, man blir ju inte rädd. Man blir ju bara så här: okej, okay, här är någon noob. Det är så här, det går ju inte att vinna matcher med det här skinnet. Alltså jag är helt seriös. Om du vinner en match med det här skinnet, då är du bäst i världen. För att det är så svårt att spela som honom, för man vet inte vad som är gubbe eller vad som är lama. Eller, alltså det är bara kaos i hela skinnet, alltså det är bara kaos. Vi har Dusk. Det här är sällsynt. Alltså, det här är sällsynt. Det här skinnet fick vi från Nintendo Switch. Man var tvungen att köpa. Jag tror man var tvungen att köpa Nintendo Switch för att få det här skinnet. Alltså. Det var så här, vissa Nintendo Switch som hade så här Fortnite bundle. Och då fick du legit en sån här. Ett sånt här skin. Alltså så nice. Så nice. Jag kommer ihåg att jag var jätteglad för det. Jag spelar inte så mycket längre för att så här, det tappade sin coolhet. Men första matchen hade jag flexat sönder. Alltså. Jag var så glad. Vi har en video på kanalen där vi låser upp det. Alltså. DJ Yonder. Just det. Spider Knight. Ja, just det. Det här är typ första så här, Black Knight-kopian. Jag trodde det här skulle bli jättepoppis. Det blev det aldrig. Frostbite. Jag älskar den. Börjar så här, remixa lite gamla gubbar. Det här är en av mina favoritgubbar spelet. Vi kör aldrig med honom, men jag tycker jättemycket om honom. Tycker han är skitsnygg. Sen har vi Dire. Just det, har vi. Det är här, den börjar ju så här. Det här är ju säsong 6 level 100 gubbe va. Den börjar ju bara att man ser ut så här och sen så blir det mer och mer. Sen så kan man välja vilken färg man vill ha och sen så kan man välja så här detaljer också. Just det. Alltså det var ett coolt skin, men det var inget bra level 100 skin. Det var inget som man minns liksom. Vi har Calamity. Just det, hon var cool. Hon har också en massa stilar. Man kan ju välja massa lampor och sånt henne. Hon är cool, just det. Sen har vi AIM. Gammal OG-gubbe. Var inte det hemliga skinnet på typ säsong 6 eller säsong 7? Vi har Dark Bomber. Det var coolt, för ser ni hennes ikon är typ så här helt så här lila och glifig. Ashäftig. Vi har Tinseltoes, Red Nose Ranger och klassiken, alltså Fishstick. Jag vet inte hur många gånger vi har fått Fishstick i det här spelet. Alltså han har släppts typ 10 gånger. Jag älskar Fishstick. Alltså det är bara så här, det är ett Fortnite skin liksom. Bara så här, han har gulliga små dy. Han är konstig. Det är Fishstick. Hur kan man inte gilla honom? Sen har vi Firewalker. Oops, jag råkar skippa dem. Vi har Firewalker. Vi har Bendy. Och så har vi Trog, just det. Han var ju grym. De har alltid haft en sån där roligt goofy skin i varje säsong. Inget undantag här heller. Vi har Sergeant Winter. Och vi har kommit så här kort med vänner. Jag tror vi får kolla igenom resten i del 2. Jag tar och gör en snabb spolning ifall ni bara vill kolla snabbt här. Och sen så gör vi en del 2 där vi kollar igenom resten och snackar om allt annat. Alltså jag har så mycket skins i Forre. Och mycket som var så här nice. Alltså så här. Joey kanske inte är så här jättecool backstory. Men så här Thanos skinnet. Alltså så här, mycket som var så här nice backstory, ni vet. Nej, så nice. Mina vänner, värde sak för att ni kollar på dagens video. Det har varit fett kul att kolla igenom skins. Som sagt, om ni vill se en till video där vi kör lite Fortnite-nostalgi, droppa en like för det. Det kommer absolut komma en del 2 när vi kollar igenom mitt locker. Det kommer bli asnice. Tills dess dock, vi syns och hörs. Tack för att ni har varit med så länge, tack för att ni har varit med under alla år. Oavsett om ni kom för en vecka sedan eller 4 år sedan. Tack för att ni är på kanalen och hänger med. Det uppskattas fett mycket. Tills nästa video, ha det fett bra, vi syns och hörs ni. Tja!